Corsair är en tillverkare med en minst sagt bred produktkatalog. Trots detta har tillverkaren lyst med sin frånvaro i kategorin luftkylare för processorer. Nu gör de dock återinträde i den delen av marknaden med modellen A115, som på förhand ser ut att ta upp kampen mot de absolut bästa kylarna i segmentet. A115 är en relativt bastant pjäs. Det är en tonkylare som kyls ner av två stycken 140 mm fläktar. Den är bestyckad med 6 stycken värmeledningsrör och den väger strax över 1,5 kilo, närmare bestämt 1590 gram. Den är såklart kompatibel med de vanligaste moderna socklarna, så att du har Intel 11 5X, Intel LGA 1200, 1700, på AMD-sidan är det AM4 och AM5. Föregångaren till A115 hette något förvirrande A500 och släpptes för ett gäng år sedan. Redan på den modellen så tyckte Corsair att det bästa sättet att sätta fast fläktar mot en kylfläns är med en form av slide-mekanism. Det är en liknande mekanism på A115, men den är något förfinad. Så istället för sådana här klassiska clips för att fästa fläktarna på flänsen så sitter det två metallskenor på sidan av fläktarna så att de glider in och ur när de ska monteras på och av. I övrigt så är det en väldigt lättmonterad historia. Alla beslag kommer i uppmärkta påsar. Manualen, som dock inte följer med kartongen utan ni får skanna en QR-kod för att se den digitalt, är väldigt, väldigt, vad ska man säga, logiskt uppbyggd. Det är väldigt svårt att göra fel. Jag uppskattar också att bakstycket är gjord i en metall, vilket gör att det känns inte som att du kommer att ha sönder någonting om du råkade dig en skruv lite för hårt. Det var väldigt, väldigt okomplicerad historia att få den på plats och det var klart på ett par minuter. Så där ska Corsair absolut ha beröm. Därtill så är också kylpastan förapplicerad i vanlig ordning på Corsairs produkter, så att du behöver inte kladda med sånt heller. Fläktarna som skickas med A115 är Corsairs AF140 Elite. Det är en fläkt som har fokus på högt statiskt tryck för att flytta mycket luft. Nackdelen med att de använder den standardvarianten av fläkten är att den har en ganska solid ram, vilket gör att när man skjuter den på plats så gör den mig påmind om att det är en 140 mm fläkt och de tar väldigt mycket plats. Det är att de kolliderar något med komponenter på moderkortet. Så till exempel den mittersta fläkten har lite svårt att komma ner hela vägen ner i sitt bottenläge på moderkortet vi testar med, då kylflänsen på strömförsörjningen för processorn är relativt hög. Det är även så att den främre av fläktarna som ska sitta ovanför ramminnena väldigt snabbt tar i ramminnena om de är högre än typ 53 mm, tror jag att det var spesat. Det gör att fläktarna får sitta relativt högt upp på själva kylflänsen i vår konfiguration. Och det leder till att maxhöjden är en bit högre än de 165 mm som spesas av Corsair. Jag skulle säga att vi snarare hamnar runt 190 mm i höjd när det monteras på det viset som vi gör. Det påverkar dock inte prestandan nämnvärt så länge som fläktarna sitter relativt centrerat över kylflänsen. I det här fallet så är fläktarna så pass stora så att luften flödar över hela kylflänsen oavsett. Men det bidrar till ett vad ska man säga, estetisk aspekt till det hela som gör att den ser lite osymmetrisk ut. Så om man tycker att det är viktigt att det ska se cleant och symmetriskt ut så finns det vissa brister med A115 i den aspekten. Själva kylprestandan på den här kylen är dock väldigt, väldigt bra, ska jag säga. Den går egentligen rakt upp mot Cooler Masters flaggskepp MA824 Stealth som vi berömde tidigare, just för att den hade absolut klassledande kylprestanda. Den här håller sig faktiskt ett par grader svalare än Cooler Master kylaren i de testerna vi gör. Så att i ren rå kylprestanda så är den riktigt, riktigt kompetent. Där A115 tappar lite grann jämfört med Cooler Masters MA824 Stealth är när vi normaliserar ljudnivån på kylarna till 40 dBA. Då är det tyvärr ganska uppenbart att den inte riktigt hänger med i svängarna.
Generellt så presterar den vid 40 dBA något bättre än Noctuas NH-D15 och NH-U12A. Däremot är Cooler Masters MA-824 Stealth fortfarande kung i detta segment. Kollar vi rena ljudnivåmätningar så är den faktiskt väldigt, väldigt tyst vid ungefär 600 rpm och strax ovanför det. Då ska jag säga att det är knappt märkbar ljudnivå. Däremot så förändras historien något när du börjar närmare 900 rpm och strax ovanför det. Mätningarna som sådana är inte horribla, utan snarare är det, jag vet inte om det är en bieffekt av fläktarna eller om det är kombinationen fläktarna och kylflänsen, men det blir någon form av turbulens i ljudet. Jag vet inte riktigt om jag ska, hur jag ska beskriva det mer än så. Det blir liksom ett pulserande sus. Det här är primärt märkbart skulle jag säga vid strax över 1000 rpm. Vid den ljudnivån så hörs egentligen inte motorljudet och själva vindsuset så pass mycket så att det kan överrösta det pulserande missljudet. Även vid full fräs dock vid 1600 rpm så hörs det här pulserande ljudet. Dock ska sägas att då blir det lite överröstat av övriga fläktljud så att säga. Det är lite av en besvikelse måste jag sträcka mig till att säga med den här. Det ljudet är i min mening ganska irriterande. Sen är det såklart så att har ni kylaren inuti sig ett ljuddämpat chassi eller har det placerat långt ifrån där ni sitter, då kanske ni inte tänker på det. Men för mig så är det ganska irriterande. Det ska dock sägas att ljudnivåmätningarna inte är underkända eller usla på något vis. De är faktiskt något tystare än Noctua NH-D15 vid givet varvtal. Däremot så ska det sägas att hade det varit för 8 år sedan så kanske det hade varit betydligt mer imponerande än vad jag får anse att det är idag. Prislappen på ungefär 1300 kronor gör att jag går in med förväntningar som är väldigt, väldigt högt ställda på inte bara hur den presterar men också hur den låter och egentligen hela produkten som sådan. Och där känns det lite halvdant att ja, den är ungefär lika tyst som en flaggskeppskylare som har ganska många år på nacken. Och den gyllene standarden för mig när det kommer till att prestera vid låg ljudnivå har blivit Cooler Masters flaggskepp. Och till den nivån når tyvärr inte Corsair A115. Det är en kylare som gör många saker bra. Tyvärr så har den ett par brister som jag inte riktigt tycker är godkända riktigt vid den här prisnivån och hur marknaden ser ut idag. Till exempel förslag hade man kunnat ha en specialversion av AF140 Elite på den här kylaren utan de här fyrkantiga hörnen som gör att du hade kunnat trycka den längre ner på kylflänsen. Kanske en annan fläkt helt och hållet om det visar sig att det är fläkten som orsakar turbulensljudet. Eller någon helt annan lösning. Det gör mig lite besviken att säga det faktiskt, men vi måste dela ut våran utmärkelse Missar målet till Corsair A115.